Vi fortsätter föreläsning två med denna tredje del. Inloggningsproceduren ska vi prata om nu. När man loggar in på ett system så fyller man ju alltid i användarnamn och lösenord. Men vad händer efter detta? Det finns ett par stycken olika lösenordssystem. Om vi tittar på till exempel Unixvärlden så finns det där en fil i den här filen ligger användarnamn och lösenord. Lösenorden ligger lagrad i filen i krypterad form. Om vi tittar på Windows-världen så finns det där en databas istället. Databasen innehåller samma saker, det vill säga användarnamn och ett lösenord i krypterad form. Det som vi lagrar är alltså då användarnamn och ett krypterat lösenord. När vi skriver in användarnamn och lösenord i inloggningsrutan händer då följande Lösenordet som vi skriver in Det första som händer är att detta lösenord krypteras. Vi vill inte ha lösenord i klartext någonstans helst. Vi vill definitivt har det så kort tid som möjligt. Så det första vi gör är att ta lösenordet som någon skrev in och kryptera detta. Nu har vi ett krypterat lösenord och vi har en inloggningsnamn. Om vi använder Windows så slår vi helt enkelt upp i databasen personens användarnamn. Vi jämför det inmatade användarnamnet med användarnamnet i databasen. Skulle det nu vara som så att vi inte hittar detta användarnamn i databasen, då vet vi om att någon har angivit ett felaktigt användarnamn. Detta är troligen ett attackförsök. Om vi hittar användarnamnet i databasen, tittar vi vad står det för lagrat krypterat lösenord i denna databas? Det här lagrade krypterade lösenordet jämför vi mot det här inmatade lösenordet. Det inmatade lösenordet har ju blivit krypterat och vi har en krypterad textsträng att titta på. Vi har dels den inmatade krypterade strängen som fanns i databasen för en viss användare och vi har den krypterade strängen som någon skrev just in på ett tangentbord. De här två teckensträngarna jämför vi med varandra. Skulle det visa sig att dessa två textsträngar är samma, det vill säga det inmatade krypterade lösenordet är detsamma som det lagrade krypterade lösenordet, då har vi en korrekt person och då får denna person logga in. Det som normalt sett händer när man loggar in är efter detta det att inloggningsproceduren har säkerställt att vi har med rätt person att göra så tilldelas personen sitt egna process-id och så vidare. Om nu inte inloggningen blev lyckad kan många olika saker hända. Det vill säga att användarnamn eller lösenord inte matchade det som stod skrivet i våran lösenordsdatabas. Om det inte händer så brukar många system låta användaren få vänta ett litet tag på nästa försök. Jag brukar säga att man ska vänta antal felaktiga försök upphöjt till två sekunder, minst. Om det nu skulle visa sig att man matar in ett felaktigt lösenord Då får man alltså vänta då 1 upp till 2 sekunder Om man matar in ett felaktigt lösenord en gång till så får vi vänta 2 upp till 2 sekunder Om vi missar även den gången så får vi vänta 3 upp till 2 sekunder Det kan låta jobbigt att behöva vänta på att få skriva in sitt lösenord på nytt så att säga. Men om ni tänker på det. När ni skriver in era lösenord så kommer de troligen att bli rätt ungefär 95 gånger av 100. Om ni då måste vänta någon sekund för att få skriva in ert lösenord på nytt så kanske det här inte är så farligt i alla fall. Anledningen till att vi vill låta folk vänta är att om man försöker sig på att gissa sig till någons lösenord. Om man försöker att genomföra en så kallad online-attack mot ett konto då är det mycket, mycket bra att låta folk vänta. En korrekt användare kommer med nära 100% sannolikhet att ha skrivit in ett korrekt lösenord på tre försök. En felaktig användare kanske behöver 30 försök på sig för att komma in och gissa sig till rätt lösenord. Om en korrekt person får vänta någon sekund varannan månad på att skriva in ett nytt försök så är det här kanske fullständigt acceptabelt med tanke på all den förbättring mot säkerheten som blir om man får vänta med att skriva in sitt lösenord på nytt. Det finns även exempel på system som håller räkningen på antalet felaktiga inloggningsförsök och kanske stänger av ett konto efter 3, 5 eller 10 felaktiga inloggningsförsök. Det här är normalt sett ett dåligt sätt att lösa det på enligt mig. En arbetsplats jag arbetade på tidigare hade nämligen som Humor på måndag morgon att man, log man skriver in en kollegas användarnamn och ett felaktigt lösenord för denna kollega fem gånger i rad och därefter så låses kontot. När då ens kollega kom till arbetet så var han tvungen att kontakta systemadministratören det första han gjorde för att få sitt konto aktiverat. Så det behöver naturligtvis inte alls vara ett mått på bättre säkerhet att stänga av konton efter ett visst antal felaktiga försök. En betydligt bättre sätt är att låta folk vänta och vänta längre och längre med antalet felaktiga inloggningsförsök. Ett annat sätt att åstadkomma en högre säkerhet kan vara att använda så kallad upprepad autentisering. En upprepad autentisering går ut på det att vi inte bara loggar in en person och därefter är personen autentiserad för evigt. Det vi istället gör är att man med till exempel jämna tidsintervall var 15 minut kanske får skriva in sitt lösenord för att kunna fortsätta använda datorn. Det här är tämligen vanligt och tämligen bra i högrisksystem att låta folk autentisera sig med jämna tidsintervall. Det här löser fullständigt problemet med att folk som glömmer av att logga ut sig och lämna datorn påloggad över natten och så vidare. En annan väldigt vanlig form av <coughs> upprepad autentisering är lösenord på skärmsläckare. I nyare modeller utav Windows så är det en relativt säker sätt att att skapa sig en upprepad autentisering. Om skärmsläckaren går på efter 5-10 minuter sin aktivitet och kräver ett lösenord för att vakna ur denna dvala så kan det ses som ett exempel på en upprepad autentisering. En annan form av upprepad autentisering är på ett Windows-system att man trycker Windows-flagga och L för lock. Windows L låser skärmen och och om man vill fortsätta sitt arbete så behöver man naturligtvis ange korrekt lösenord för att få fortsätta. Upprepar autentisering alltså är olika sätt vi kan använda oss av för att se till att en människa behöver återinlogga sig. Vi är inte inloggade för evigt efter det att vi har genomfört en autentisering alltså. På sidan 13 här så har vi ett exempel på vad jag kallar för för mycket information. Förr i världen var det tämligen vanligt med inloggningsrutor som såg ut på det här sättet. Welcome to mainframe.hv.se 193.10.10.1 Reddit Linux 2.0, kernel 1423 i 386 det var tämligen vanligt att en inloggningsruta såg ut så här förr i världen. Det här är en mycket, mycket dålig inloggningsruta. Första ordet Welcome Welcome är ett ord man aldrig någonsin får lov att använda sig av i en loginmiljö. Det finns exempel från det stora landet i väster där Folk har hackat sig in på en server men sagt att det stod WELCOME och klarat sig undan på det här. Ordet WELCOME är alltså förbjudet att använda på en inloggningsruta. Därför att det har i preskriberade fall kommit fram att om det står WELCOME i en inloggningsruta är det fritt fram att hacka sig in. Det står trots allt 'Välkommen' så att säga. Välkommen är ett förbjudet ord. Welcome to mainframe.hv.se Jag är starkt emot datornamn som antyder vad datorn gör. Att döpa till exempel en dator till mail.hv.se Det ger ju definitivt en hint om vad den här datorn har för uppgift och troligen även en hint på vad för portar som kan tänkas vara öppna på den här datorn. Om vi exempelvis döper en dator till exchange.hv.se då krävs det inte mycket av en attackerare för att lista sig fram till att det där troligtvis är en mailserver som körs på den där datorn och troligtvis även vilken version och vilken variant av mailserver som körs. Det finns ingen anledning som jag ser det att berätta redan i namnet vad en dator har för uppgifter. På nästa rad. Om vi börjar med Red Hat Linux 2.0 Red Hat Linux, det vet vi det är ett operativsystem 2.0 är versionen av operativsystem. Det finns troligen en version 2.1 av Red Hat Linux. Åtminstone en versionsnummer högre än 2.0. När det finns en versionsnummer högre av en programvara så kan man ställa sig frågan varför finns det då en versionsnummer som är högre? Man kan tänka på det att när det kommer nya versioner av programvaror så är det faktiskt tämligen sällan att det kommer nya versioner därför att man vill tillföra funktionalitet. Betydligt vanligare är det att man har upptäckt säkerhetsbrister i tidigare versioner som man har lagat. Om vi använder oss av en sån här inloggningsruta så det första en attackerare gör är att titta aha, Hat Linux 2.0 Vad för säkerhetsproblem åtgärdades i version 2.1? Alla de säkerhetsproblem som blir åtgärdade, åtgärdade i version 2.1 bör således finnas i version 2.0 och således kunna utnyttjas av mig som attackerare. Nästa information, kernel 1.4.23', kernel, det är namnet på kärnan som varje Linux system använder sig av. På samma sätt som i de flesta programvaror så uppdateras kärnan med dels ny funktionalitet men kanske allt för ofta lappning och lagning av säkerhetshål. På samma sätt så tittar en attackerare på vad var det för säkerhetshål som lappades och lagades i version 1.4.24. Därför att alla de sårbarheter som lagades i 1.4.24 det således finnas kvar i version 1.4.23. Vi ser dessutom att systemet som det här rullar på är en i386 så vi vet att det är en Pentium-kompatibel PC vi har att röra oss med. Eller förlåt, inte Pentium-kompatibel, jag menar det, naturligtvis att vi har en PC-kompatibel dator att göra med. Den här inloggningsrutan berättar alltså alldeles för mycket information som endast en attackerare har nytta av att använda. Vi berättar datornamnet. Datornamnet är dessvärre ofta satt till vad datorn gör. Det vill säga att vi minimerar antalet försök att hacka en dator på till ett minimum genom att ge den ett namn som antyder vad den gör. Vi ger bort IP-adressen till datorn. Vi ger bort vilket system som används på datorn. Vi ger bort vilken version av Linux Kernel som kör på den. Vi ger bort vilken maskinvaruarkitektur det är och kanske framförallt ger vi bort själva faktumet att det finns en dator på den här IP-adressen. En korrekt inloggningsruta är betydligt kortare. En korrekt inloggningsruta skriver helt enkelt bara ut login på skärmen. Eller alternativt username. Vi behöver inte berätta mer än så på en inloggningsruta. Om personen därefter lyckas att genomföra Identifiering och autentisering. Då kan vi berätta precis vad det är för saker som finns på den här datorn. Vilket operativsystem vi använder, vilken version på kärna och så vidare och så vidare. Före man har bevisat att man är en snäll person har man inte med den informationen att göra. Lösenord Lösenord är fullständigt avgörande för hur säkert ett system är. Det kan låta bryskt att säga det, men om ni tänker på det. Det enda som står mellan ingen åtkomst och fullständig åtkomst till så gott som alla datorer kopplade till internet är helt enkelt en liten kombination av bokstäver och andra tecken. Den person som känner till denna uppsättning av tecken har fullständig åtkomst till systemet och den som inte känner till teckenkombinationen har ingen åtkomst till systemet. Det blir då mycket, mycket klart för en att valet av dessa tecken är avgörande för hur säkert systemet är. Datasäkerhet brukar kopplas väldigt mycket till stark kryptering och sånt här va. Men om man tänker på det. De flesta publika krypteringsalgoritmer idag är så pass bra att det är inte där en attackerare försöker att ge sig på. Det finns så många andra mycket, mycket lättare ställen. Ett exempel är osäkra webbapplikationer och det andra sättet är illa valda lösenord. Det är knappast någon attackerare som idag använder sig av krypteringsteknikerna för att få åtkomst till ett system. Den enkla anledningen till detta är att krypteringsteknikerna är idag är normalt sett så pass bra att det är helt enkelt fel att ge sig på dessa. Det finns mycket, mycket enklare sätt att attackera. Det finns många sätt att komma över lösenord på. Den första tekniken vi kan prata om är brute force. Med brute force-metoden så tar vi inte hjälp av hjärnan. Vi använder snarare den stora släggan för att ta reda på lösenordet. Med hjälp av brute force så kommer vi alltid att få reda på lösenordet. Enda frågan är hur lång tid det kommer att ta. Med brute force så gissar vi oss logiskt fram till alla, alla möjliga former av lösenord. Vi kanske börjar och gissa på att lösenordet är A. Om det inte stämmer gissar vi på B, C, D och så vidare. När vi har tömt ut alla bokstäver så börjar vi om från början med AA, AB, AC, AD och så vidare. Och så vidare. Vad det lider så har vi testat alla tänkbara kombinationer av tecken och med 100% sannolikhet har vi kommit fram till korrekt lösenord. Det enda som är avgörande för det här är hur lång tid det kommer att ta. Och det är där lösenorden kommer in i bilden. Ett lösenord som är långt är bättre. Ett lösenord som innehåller konstiga bokstäver är bättre. Låt oss säga att vi använder ett lösenord som består av små bokstäver. Vi har då i det engelska alfabetet 26 stycken olika tecken att välja på. Det vill säga för varje position i lösenordet där vi placerar ett tecken har vi 26 tänkbara val att göra. På samma sätt har en bruteforce attack 26 olika val att göra för varje teckenposition. Låt oss säga att vi nu även använder stora bokstäver i lösenordet. För varje teckenposition har vi helt plötsligt ökat mängden kombinationer från 26 till 2 gånger 26, säga 52 olika teckenkombinationer. Det tar en dator otroligt mycket längre tid att testa 52 olika tecken på en position än att testa 26 olika tecken. Om vi dessutom i vårt lösenord använder siffror så får vi ytterligare 10. Vi ligger nu på 62 olika kombinationer per teckenposition. Om vi dessutom använder specialtecken av olika slag så ökar vi det här markant. Låt oss säga att det i snitt finns ungefär 50 stycken olika specialtecken. Helt plötsligt har vi ökat vår pott till 112 stycken olika teckenvarianter per position. Ju längre lösenordet är desto bättre är det. Om vi har ett lösenord som är låt oss säga sju tecken långt och vi funderar på att byta till ett lösenord som är åtta tecken långt istället. För det här sista tecknet som vi lägger till, det må bara vara ett tecken längre lösenord. Men för en dator så måste datorn testa, om vi använder föregående exempel, 112 stycken olika nya varianter för det här sista tecknet. Lösenordet kommer alltså ta 112 gånger längre tid för en dator att komma fram till. Brute force tekniken är om man tittar på det rent teoretiskt ett sätt att med 100% säkerhet komma fram till lösenordet. Men praktiskt kanske det inte är så alls. Om vi använder ett tillräckligt långt och tillräckligt invecklat lösenord så kanske det tar hundratusen år att knäcka det här lösenordet och då kanske informationen som skyddades inte längre är giltig. Så brute force är praktiskt i alla fall inte ett sätt att med hundra procent säkerhet få reda på ett lösenord. Intelligent gissning? Ja, det finns väldigt många användare som använder sig av så kallade vanligt förekommande lösenord. Dessa vanligt förekommande lösenord kan man läsa i så kallade, så kallade password dictionaries. Ett password dictionary är en ordbok innehållande vanligt förekommande lösenord och password dictionaries finns att ladda ner ifrån internet från nästan alla möjliga olika ställen. En Password Dictionary fungerar på ungefär samma sätt som en Brute force attack gör. Skillnaden är att när man använder en Password Dictionary så använder vi inte tekniken att vi försöker hitta på lösenord. Vi använder de lösenord som finns i lösenordsfilen. En miljon olika lösenord kan en dator av idag testa på någon enstaka sekund eller två. Se därför till att aldrig använda ett lösenord som eventuellt finns nedskrivet i någon variant av en Password Dictionary. Det finns många olika varianter på lösenord som kan finnas nedskrivna här. En enkel gyllene regel kan till exempel vara att varje lösenord ska ge noll träffar i Google. Då har man något att börja med. Nästa punkt blir att gissa lösenordet utifrån kunskaper om användaren. Om en användare har ett husdjur, testa på lösenordet, eller testa lösenordet husdjurets namn. Testa registreringsskylten som personen har på sin bil. Eller kanske ännu bättre om du känner till vad personen hade för favoritbil i ungdomens år. Testa lösenord som är registreringsnummer på den bilen. Eh, hockeylag som är favoriter. Det finns många olika varianter på gissningsbara lösenord. Man använder någon slags kunskap om en användare för att där ur kunna hitta ett tänkbart lösenord. Nästa punkt på listan blir Fråga användaren. Det här låter kanske som en korkad punkt men det är det verkligen inte. Om ni tänker efter själva, de lösnorderna ni känner till som inte är era egna, hur fick ni reda på dem? Troligtvis genom att fråga personen som det här lösenordet tillhörde. Va? Så att fråga en användare om lösenord, det funkar ofta också. Shoulder surfing innebär att man tittar över axeln på något som på någon som håller på att skriva in sitt lösenord. Hur många av er kan med handen på hjärtat till exempel säga att ni aldrig har tittat över axeln på någon annan som skriver in sin PIN-kod i bankomaten? Sista punkten på listan är Social Engineering. Social Engineering handlar om att vi använder en väloljad tunga för att ta reda på lösenord. Många utav de mest kända hackers genom tiderna har inte använt sig av datorer för att komma åt resurser. Den första jag tänker på är naturligtvis den mest kända av alla hackers, Kevin Mitnick. Kevin Mitnick är en hacker som har varit inne på ungefär alla värdefulla datorer som finns. För att ta sig in på dessa datorer använder Kevin Mitnick inte datorer. Det Kevin Mitnick istället använde var telefonen. Han ringde till företag. Han lärde sig jargonger på företag. Fackuttryck, ord, avdelningar, chefer på avdelningar och med hjälp av en mycket, mycket inställsam röst fick han då tillträde till mindre system som han allt eftersom uppgraderade till fullständig root access på otroligt många system. <coughs> Kevin Mitnick har till exempel hackats in i NASA och FBI och så vidare och så vidare och så vidare. Allt det här utan att använda sig av en dator. Observera nu att i och med att de mest kända av alla hackers använder sig av social engineering så spelar det absolut ingen som helst roll vilken kryptering man använder. Social Engineering är ett av de bättre sätten att få reda på lösenord. Det finns många olika sätt man kan använda sig av för att förbättra sina lösenord. Här har vi en lista på sådana tekniker. Första punkten på listan blir Använd lösenord. Den mest kraftfulla användaren på en mysql databas heter ROOT. Som standard, vad har ROOT för lösenord på en ny SQL-databas? Tomt, det vill säga tryck bara på Enter. Ciscos flaggskeppsbrandvägg Cisco ASA, Adaptive Security Appliance. Vad har den för lösenord på sin mest kraftfulla användare? Samma. Det är ett tomt lösenord, det vill säga tryck bara på Enter. Så det första man ska göra för att förbättra sina lösenord är att använda lösenord. Nästa punkt, Ändra default-lösenordet. För att till exempel ta sig in på en Netgear-router så kan man alltid försöka använda namnet Admin och lösenordet Password. Admin Password är default-användarnamn och lösenord för att ta sig in på en Netgear router. och De flesta produkter som tillverkas har default-lösenord satta. Det finns långa långa lister på internet där man kan hitta produkter med dess default-användarnamn och default-lösenord och i alldeles för många fall än man skulle vilja fungerar dessa långt efter det att maskinen tagits i drift. Ändra defaultlösenordet får bli vår andra punkt. 3. Längden på lösenordet har, betyd har betydelse. Det pratade vi om alldeles nyss. Ju längre ett lösenord är desto svårare är det dels att gissa det och desto längre tid tar det för en bruteforce-attack att bli färdig. För varje tecken vi lägger till försvåras lösenordet med en faktor cirka 112. Så för varje tecken vi lägger till så tar den en bruteforce-attackerare 112 gånger längre tid. Om det tar en dag eller 112 dagar att hackat lösenord det kanske gör en otrolig skillnad för säkerheten på ett ställe. Andra sätt att förbättra lösenord är som vi sa tidigare. Använd stora bokstäver, använd små bokstäver, använd siffror och använd specialtecken. En sak att tänka på är att Just när man använder specialtecken så kan dessa specialtecken befinna sig på olika ställen på tangentbordet beroende på vilken teckenuppsättning man använder. Om vi exempelvis tar klammerparentesen så befinner den sig på ett ställe på ett svenskt tangentbord, ett ställe på ett engelskt tangentbord och på ett fullständigt annat ställe om du använder en Macintosh till exempel. Vissa specialtecken som till exempel utropstecken befinner sig så gott som alltid på samma ställe på tangentbordet. Men tänk på att kolla upp sånt här först därför att en del tecken befinner sig på andra ställen på tangentbordet beroende på vilken tangentbordsuppsättning man använder sig av. Sista punkten på listan är använd inte dåliga lösenord och vad ett dåligt lösenord är ska vi titta på i nästa del.